2466, skriv i logaritmform. Ehm, ja, jag skulle skriva här på sidan här någonstans. Här. Där A upphöjt till X är lika med Y. Om och endast om. X är lika med LOG AV Y med basen A. Okej. Okay. Då har vi 4 upphöjt till x är lika med 3. Om och endast om vi har vår bas 4, vår ir 3, så har vi x är lika med, log av låg av y är 3 med basen 4. Det här är de efterfrågar. Ska dit dan op. Dan aan het einde b. Dan Ik we schrijven b. Wat hebben we? op het tel. x elikame tio. Zou er bas er hoe je ir tio Om ok en om x elikame. Log of tio met basen en Därefter frågar de. Ska vi ta C. Tar en annan penna. C. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 21. Om och endast om x är lika med låg av 21. Man behöver inte skriva basen när det är 10. Basen men om ni vill, ni kan fortfarande skriva 10 där. Eh, d 13 upphöjt till x är lika med, oj, det ska vara x där, 101. Om och endast om x är lika med låg av 101 Me baasen tretton.